Tjena, innan vi börjar med bara säga vinnaren av då giveawayen av Race Death Adder. Och ändå, som det här systemet fungerar då att jag, det som jag kommenterar och det som jag likar, större chans har att vinna. Så jag har dragit nu en vinnare för den här giveawayen. Som sagt, det kommer en till giveaway månad. Jag har en giveaway varje månad. Och vi kan börja fall med vad nästa giveaway är. Sen kan vi gå vidare till vem som vann. Så nästa giveaway är för den här musen. Och det här är då Xtrfy M3 Heaton. Jag använder den just nu, fast vid slutet av nästa månad. Alltså, ja, i slutet av nästa månad kommer vi upp om den här musen. Och då behöver vi inte den längre. Och då kan jag ge bort den. Så under den här månaden kommer jag ge bort den här musen. Och det är samma regler. Inte regler, men du. Like den här videon, kommentera och var en prenumerant. Och desto mer du gör, om du gör det på alla videos under den här månaden, så har du en större chans att vinna. Helt enkelt, då kan vi säga då vem som vann Racer Mamba. Och jag vet att många kommer arga lite, vet, för att de inte vann. Men tänk att det är fler tusen som är med, typ. Så jag ber om ursäkt, jag kan inte ge saker till alla. Men jag försöker ge fall så mycket jag kan utan att gå själv i konkurs, om man säger så. De som vann var The Game Guys SE. Så ni har då fått, jag antar det är ni för guys, ni har fått då en YouTube PM. Om ni inte riktigt vet vad det finns, kolla här nere i beskrivningen, så har jag länkat hur ni kan claima ert pris. Men ja, det var de som vann då, så skitkul att ni var med och alla andra. Och som sagt, om ni var med en chans att vinna den här musen från Xtrfy, så bara gilla den här videon, kommentera och gör så på ja, då alla andra videos i den här månaden, så får ni en större chans. Ja, vi börjar med videon. Tjena, mitt namn är Stråmen och idag ska man göra lite av en tutorial, ska jag säga. Många har undrat hur jag har fått de här typen av bakgrundsbilder nu. Jag pinnar en kommentar på förra sättet på det var. Så gilla den här kommentaren om ni vill se en video om hur man gör detta. Och jag tror den fick 180 likes från sådana, den kommentaren. Så clearly många verkligen undrar hur jag gör detta då. Hur jag får de här typen av bakgrundsbilder. Så idag tänkte jag bara visa hur man gör detta. Jag vill bara säga att jag tror inte det finns någon gratis version till detta, så bara vet om detta kommer kosta er pengar. Men det är bara typ, jag tror det är 30 spänn, tror jag. Men vi börjar direkt. Vi är nu inne på datorn här då, och jag har en bild här då som ni ser lite bättre, som händer på alla mina skärmar då. Så vi kan fall börja lite med då vad ni behöver. Ni behöver ett Steam-konto. Och ja, vi börjar hinna bara då. Så ni behöver ett Steam-konto, för som ni vänta, få en sign, många verkar fråga sign. Om vi signar igen på profil, ni kan gå in väl och fråga om sign, I don't know. Adda mig inte bara, det vill jag inte säga, för jag vet många kommer adda mig för att de ser mitt namn här ju, så adda mig inte bara. Men det ni behöver är en Steam-account då, för att kunna göra detta, det jag tänker göra nu då, att visa hur man animerar, du vet, era bakgrundsbilder. Och ni behöver då gå till store, detta kommer kosta 4 euro, så om ni söker här wallpaper, eller wallpaper, så har ni wallpaper engine. Förr fanns det en grafikfunktion, har jag för mig. Det kanske fortfarande finns kvar, jag hittar inte bara den dock. Men vad detta programmet kommer göra, du kan få animerade bakgrundsbilder. Och ja, det är typ lite av en beta just nu, ska jag säga, för det finns lite problem med det, så ja. Men vi kan fall starta upp programmet, jag har det redan här. Om vi går in här nere. Här har vi den. Okej, så vi kan väl börja lite med då features och varför det här är så bra. Det finns en nackdel som jag kan säga nu på direkten, är att den har ett problem om du har mer än en skärm. Om vi säger du har typ mitt Spotify här. Om vi säger du, den säger att även om du har någonting bakom den eller framför den, då kommer inte den sluta att röra sig. Fast det verkar inte riktigt funka, för om vi säger så någonting på den här skärmen, du vet, sätter upp så här, då stannar animationen. Och ja, så det är inte så värst optimerat för det, ska jag säga. Det är ett stort problem, och det verkar inte, jag hittar inget sätt att fixa det. Det står man ska kunna bara sätta en setting fast man kan funka. Men ja, så det är ändå riktigt problem jag har med det programmet. Men om vi går tillbaka till programmet här då, om du går in på install här, du har några i default, så det finns en workshop här som jag kommer till vidare sen. Så här uppe kan du välja om du vill ha olika bakgrundsbilder på varje skärm, eller om du vill ha en bild som går ut över alla skärmar. Så här är en av demos man fick med i programmet. Så här då är en pistol och en kniv. Och den här är väldigt bra optimerad för att ha på fler än en skärm. Vissa är inte lika bra optimerade, men om vi går då till några av mina downloads här som jag gjort på deras workshop här. Här finns deras workshop. Och du kan välja här lite kategorier, typ most subscribe, most upvotes, mest följda och sånt här. Ni ser själva.
Här får jag kunna välja resolution, vad det måste finns vara. Och om det kan vara en video, för det finns, man kan ha videobakgrunder och sådär. Eller application, scenes och sådär. Och jag kommer till det senare lite vad det är. Här kan du också välja vad du inte vill se. Eller vad du vill se. För typ av bakgrundsbilder. Jag tog bort typ gaming, fancy så här och anime. För mycket av de här bakgrundsbilderna är anime. Det är som i standard. Så jag har redan laddat ner en del bakgrundsbilder som jag har här på install. En av mina favoriter är den här Water Effect 13 Light Sky. Och då ser ut så här. Och detta är på då med det utdraget. Om vi går in här och väljer wallpaper per grej. Så kan jag gå in där, change wallpaper, klicka där igen. Och så här ser det ut då om du skulle ha en skärm. Så det är ganska coolt, jag gillar det ganska mycket. Den här bakgrundsbilden i alla fall. Om vi går in här igen, bara tillbaka det. Så har vi lite andra som jag tycker är väldigt coola. Jag tycker exempelvis den här är skitcool tycker jag. Den här heter 4K Galaxy Spiral with Music. Man kan stänga av musiken dock. Så ja. Man kan bara stänga av det här. Man kan bara stänga av alla features här. Här har vi inte en panel. Vissa tillåter det ändra färg. Fast vissa har option att ändra färg. Fast ja, man kan inte bara stänga av. Vissa kan man inte bara ändra. Då tar upp mer på vissa. Så den här var ju gjort av den här Flaming Skull. Så de här från workshopen är gjorda av då folk som äger programmet och laddar upp själva. Sen finns det då applications som jag nämnde innan. Och en application kan vara typ den här. Och vad den här gör då är att vi säger exempel att ha musik på. Då kommer den här cirkeln börja skaka. Så vi kan sätta på någon musik här. Vi sätter på Green Ray. Sådär, då såg den börja skaka. Här ser du också tiden. Och vissa bakgrundsbilder kan man då ändra färgen på. Så här kan man ändra färgen på, jag tror den är cirkeln i mitten. Okej, kanske inte bara då. Men här kan man ändra då färgen lite på andra grejer. Här ser ni inringen, kan ändra färgen på till blå typ. Jag kan ändra till grönt. Och man kan ändra mycket färger här. Lite överallt. Du har mycket options här. Och sen kan du välja var cirkeln ska vara. Ja, det är väldigt många options. Och här får man helt enkelt bara leka runt med själv. Det finns många options på workshopen. Så du kan inte få vilken bild animerad som helst. Men om det finns redan här och du har en bra idé, du kan bara ladda upp den själv och testa. Du finns här, upload the file. Så kan du ha det som en bakgrundsbild. Så ganska coola bakgrundsbilder finns här. Jag älskar den här, typ den här. Den här är jättecool tycker jag. Tycker den här är jättecool. Grym tycker jag. Men jag tror allt för den här videon, om jag ska vara ärlig. Ja, men det var nog allt för den här videon. Så tack för att kolla den här videon. Vi ses i nästa video. Hej då.